Tidsir at løyve løye Føast og liva dødja Man møyre vera ute her enn ta som bera eia sær alt han bera tiver og kjemøy Man finnast sann løyge som aldri døy Stundun løyve fyllt vi glede Men brått stor sorg at tøynun vege Mon og kjensler og sanser pøyga og en mått og en vit kan grøya fra alt han bera tivel og Man finnast sann løyge som aldri døy Du sannløygan vi tar sjálvum ber Man sia at løyen møyna og du løyda her Men vernaka svær Bauchen ui pøygart her og han verst truar eia sær Røys Jesus upp ongen til ved nøy Ta han sann løyge som aldri døy Jesus upp ongen til ved nøy Ta han sann løyge som aldri døy Gärna synja vi her Ja, Tralla synja her har några fina verser kom upp her Så vi synja La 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 Hey, kom du lycka Gå bara veta om det synja vi Okay? Let me höra. Okay, är vi klar? Nu. La la la. Alla går einfach så. Kom till bara bro här. Hur syns vi? Det där mikrofon. Kan du bara fram? Jo, tar syns jag så otroligt väl. Är klar här? La la la. La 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 Och en så vi spelar ordentligt här, okej? Och så ser vi la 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 la
Näck för man blir en tid, va? Nej. Fantastiskt. Ja, det blev något helt annat att det kom på. Tack för det. Tack för det. Det är gott. Hetta var först för. Men hur är bara jag som är? Kanske borde vi göra så tycker du? Ja, inte. Nej. Då, välkommen. Det är väldigt det. Då Ja, tack för det. Nu är som ganska här näck inte allt så. Alltså. Ja. Kvar är det? Jag vet vid och tar ögnast och evil ögnast dinosaurierna som evilövt. Så att vad vet är en balkur som kallar och för tås eller toddlarar och syndare. Ja, akkurat anker har hörst om det. Och vi var hemskända ta att det var öjla lutler. Ja, det passar. Ja, jag minns för det hade en sån här flöv här med chocken. Det blir ganska långt. Nej. Nu är det Nej, Spotify. jag råkar för att spyrja folk här, det vet jag att en flöv är så långt som inte vet. Ja. Så bara när börjar jag balken tås? Ja, vi började att spela, vi började att vänja i 2008. Var du född då? Ja. Stabilt, tror jag. Ja, tror jag. Ta började vi att vänja, och ta började så lås att och har sån här Tyrannosaurus rex av gitarren och den krokodillen och trummen vi gänga i Hebron i Lorvik och här har vi spalt öljan examen och vi börjar att vänja samman här och så höll det här över så att byggt oss inte ut och så fick vi den här silverfishen här jag klarar någon och så har vi ett ja, jag ska skillpadden här. Jakob och Jan Eiler var här snär och jag kan så med spalt trummor och så har vi faktiskt en egen man vid kväll. David, ska han inte få klapp? Ja, och ordentlig bassspelare heter John och han är till chips. No. Så ta börja 2008. Ta första som vi vann och fram emot det var näka som ett fjärde festivaler. Okay. Ja, det var en festival som var inne i Kjeldene och i tog som ta att skala bottnar och i det öder skala fjörder. Ja. Så ut I minns inte akkurat när ungefär mitt i 2008 framförde vi för festival. Nej, för ärfär. Här. Akkurat allra första framförslar var till en Samfelagsstevnan, vi inte minns rätt, i Runavik. Ja. Så spalade vi Östni Henta Sanchen, vi spalade akkurat nu. Jeps. Orsaka, ja. Kan du väl? Ja. Nej, alltså jag också bara alltså Säg för Nick. Nej, det är alla gott. Jag skulle liksom pröva det intervju för det. Det går som först för. Men alltså fríggjakvøld det alltså så klart fick om att börja och blöa vi. Schalt hade det sån den saura. Ja, det är ja, det som är och Eiler jag kan säga men vi har spalt i Hebron. Jag lyckas ju vid flottot lorgar vid alla tillflydare. Så har vi spalt till Felixsang och lovsang här. Det gör vi faktiskt än. Det är fantastiskt dåligt och men vi då att göra ett litet mer eller också annat. Och det som vi driver och kom det har varit det att vi alla är tryggvande, vi är kristna, vi är frälsta syndare. Och jag synja om god och det som vi har finnit i honom och i Kristus har fullgjort av verset. Till det som vi driver och så östen till att det är otroligt stortligt och spännande att spela och ja att vad kallar man det
jag bjöd oss i självan och så vid tar vi börja på ballen så att vi att som så är allt lov vi kan bruka allt möjligt som vi då hotla spela och spela vi klockspel eller törflöjter eller gitarr eller whatever. Så det där så det är en blandning av det som vi trycker och det som vi då älskar göra så. Ja, och så är det. Tack för det. Ja, look at. Nu så det liksom det är inte bara en konsert. Det är liksom det var en felagsang, okej? Ja, det var det. Ja. Ja. Och nu vet jag att två timmar öl väl att folk är vi på det som hitcha. Ja. Så lusta just. ja, lusta. Ja. Men jag syns att det liksom två liksom första vi på det som här på. Ja. Så att folk hade vi på det, alltså ta vi synja. Ja. Och inte vara med om man synja. Absolut. Absolut. Det är det som man kallar för till området. Ja. Ja. Äntligen tar vi för synja och för synja felaksan synja låsang samman så stämmer det då i. Det är inte så gott som att synja. Och så är det att bönarummet till OPS nu med tar vi framförsla och lovsanger. Och att translation is also available. There are headsets in the back of the room. Yeah. Yeah. Or at the entrance. You can ask at the pult. Technician area är det. Bara twice in now. Yes. Tack för det. I said. Tack. Ska vi köra. Kör klar? Leiser fjakkar to og leidar etter lukko. Slutjen som ulver og skau, tuglupskur gløyber tui, som tu sast. Fajen av fafong der torge, saltøyr til sølo, og i røykande ruse og i natt, tu diver hjärstans tjubast och tra. Trångselen tärer tutsin, fattkommen trilvar du fram. En backande valar i hjärst som löjdar efter lukko. Tau trekor att tryggva tu erst. Oj taum rumui, tagnene teskar. Skammar stunder tu sarst, tu varst myndavur till moira. Meg moira. Djup som råpar av djup, och det är heavenligt att du gör den. Långselen, trångselen, tärer tutsin, fattkommen trilvar du fram. Långselen, trångselen, tärer tutsin,
vet ångan när det stäcka. Ja, takk for det. Eiler, du har jo 8 arbeid. 8 gera. Men ja. Ja, det er vi så vänner vi. Snack. Ja, her snart den første sangre som vi sunko og Janne ved klokkspillen, han øyter tilvild. Og hesen øyter frileiser, så det er, ja, det er oppbyggende. Men det som man kan se Felix vi har så på sannsyn er at du spyrer noen spørninger som trygg ved at alle mennesker spyrer for et eller annet 17 kjøkken løyve. Og om alt er tilvilt, og hva er i her, og man føler at man er ikke, kanskje ikke nøkter. Og så, og til flere sanger som er tilvilt, så sang jeg, altså, røys Jesus opp, så er ingen tilvilt. Altså, at i opprøsten Jesus er, ja, ligger lidelen, kan man säga, til alt. Og den neste som vi får spela, han øyter ruik. Og det kunne vi nok så det er generelt sige at vi må til ølja nek vi heser nøy, men så vi har vi det godt. Men de årene, de i åpenbærningsene og i Bibelene, du synes du bøtene i Bibelene, her det en samkomma som helder at hun hever det ordentlig godt. De følelsene som geng her, de mangler ikke, de har alt halda til, ja. Men så sier Jesus noe annet vidt deg, så til det, han får det spennende nå, i rygg. Rygg, min trygg vil rødt mot hjärsta fløtt, jeg har alt. Her skorser kvarskjell, ljøs og salt, tja mer funt, tja mer flott, tja mer himmelst og så godt, det stersk og sunn og sæl, tja mer alt just som det skal, så velklønt, så fin, så gå. Jeg har alt, og i iver, alt og iver fløtt. Var allt. Du ljóser mist og søtt ut salt, ja, du blind. Fluddig og flagg, vi tøyne synd, moina rødt, du vil høyra, bæsmar venter deg var øyra, og du stolvarslig sjuk, du hulser bæst egnan buk, og heldre enn bøkur, klødd og vætjen, du fatak, arm og nætjen. Men jeg elsker det, to at du vidje næsta vi, men vent nu vi, så
så du kan få a grøyngri her a hjärsta ikke bløyda til at bråda, til at brøyda tar vøyde grøyngri jeg a djeve sannan fri jeg tar vøyde grøyngri jeg a djeve sannan fri Ja, vi för att synja onkra lovsang samman så får vi att spela en sång att sätta okon. Och ja, synja lovsang och ja, synja så också om det här så har vi en hela bok och i Bibeln som heter Salmaner i Gamla testamentet och det är öliga nekver sanger som vi synja i det alla möjliga ställen som och inspirerar ur salmen och hisnen här som vi nu för att spela ösnet här och han öder kusolonge färst att glömma mig till en spurning som David säger i salmen så vi får pröva att spela han. Och att jag kan sjå det så gott för en spurning som några tikon spyr här i kväll. Hur lunch fest och glömma med god till att det kommer vara vi skiftar vi tycker livet som till vill du extra arbete och så är ju. Vi kvar så kan gå till just länk bustur. Men kanske är så sangren kan vara en utje. Kvussulonje färst du att glömma mig Muinar bønner Noa bärst halvan ved Kvussulonje Kvussulonje Angest og sturan Fløy meg inn iver meg Kvussulonje Skal fudgen gleda seg Kvussulonje god Kvussulonje god Egniur sværa mer herre Til myskur motlig øst Varvøyd dræ to mennare Har inn til tut brøst Salmuiner sturen Og
Suff mine tinja me Herre mer longest Så at du rätt sujate mer longest god Kvå så longe god Egnir sværa mer herre Til myskur mot til jöst Varvåg dra tu mennare Har den til tut bröst Egnir sværa mer herre Til myskur mot til jöst Dra tu mennare Har den til tut bröst Du skåar nej och sorg Tja hjärsta brott nu Ärs du en hjälp en borg Mer longest god Kvå så longe god Egnir sværa mer herre Til myskur mot jöst Varvåg dra tu mennare Har den til tut bröst Egnir skunda ter herre Til myskur mot jöst Ja, så får vi det att synja samman och här får jag få Sera gåa hjälp. Och Annika och Klara och Ångsten säger, kan du inte ta någon ordan sånt? Ja, helt hit. Og vi sunker akkurat og faktisk man kan si røpt og til god vi som sanns noen og nå får vi at Sintja sannsjen kom røpa til god og tilby jeg halte vi for røysa kun og få en jeg ser for når spiller vi røysa og kun og stemme og så mange til nokka plass skrallo Ropa till god och tillby Kom, hjärsta tutje till frälsaren Kom, så som du är så tillby Kom, så som du är framför
Synger han fra træet. Stemmer vi. Kom, råba til god og tilby. Kom, hjärsta tudjer til frälsarna. Kom, så som du så tilby. Kom, så som du framför bord. Kom, för tunga jata skall att du skuld. Höjda böja skall vars knä. Och du sänder i massens gav och till dig. Och vi välja med och i råba till god och tilby. Kom, hjärsta tudjer till frälsarna. Kom, så som du så tilby. Kom, så som du framför. Skall att du skuld. Höjda böja skall vars knä. Och du sänder i massens gav och till dig. Och i välja till och i det. För en tunga hjärta skall att du skuld. Höjda böja skall vars knä. Och du sänder i massens gav och till dig. Och i välja till frälsarna. Ja, så vi håller fram och synja. Och ta nästa hans när kan han bara upp här. Jag vet inte, man är faktiskt blind uppe, okej? Han är uppe här ja, akkurat. Ja, om du känner han är rock vid dig. Nej, man ska inte räkna vid, men vånande känna det flesta han. Och hvis du inte känner han, lusta så bara så lär han bara vid. Ja, det är gott börja spela samma dor. Det är inte värre. Ja, okej, alla spelar rätt, men... Alla spelar rätt, men inte spelar rätt. Akkurat. Han upp helga vår Herren högt helga vår Han värdur, han upp helga vår eviga värdur och honom Han kommer ner och i allina råa skär himmel och jord tänk navnen om krysa sig
bara synja utan jag för det spelar ordentligt väl. Men bara när för synja att det ni lämnar. Han kongur fantastiskt. Syns ju ena trätt och det är en som ja, så vi har spalt från början nu och kanske en långre än det. Det är han stått men goda låsangren som ösni är inspirerad av Jerusalem. God är min styrke och borg. Tog är det mot hjärsta fäcknast. Så han får tänka nu. Det ger han inte. Smäcka bara det. Tjarnir kvinnor synja nu. Det är spalt hårt. God är Mr. Sheopar. Mitt hjärta lyder att du hjälper mig. Det är så svårt att man drar nu. God är Mr. Sheopar. God är Mr. Sheopar. Mitt hjärta lyder att du hjälper mig. Att synja. Du är där mitt hjärta fäcknas. Ja, du är där mitt hjärta fäcknas. Sanje Muino. Ville prisa dig. Du är där mitt hjärta fäcknas. Ja, du är där mitt hjärta fäcknas. Sanje Muino. Ville prisa dig. Så får de solo brailer. Okej, sen känner jag för att nu hade vi drönt när det börjar. Men nu, okej, vi stämmer ordentligt. God är Mr. Var det klart, kom? Ja. Vinner. Stämmer du jätte. Du är där mot hjärsta fäcknas. Ja, du är där mot hjärsta fäcknas. Sanje Muino. Ville prisa dig. Du är där mot hjärsta fäcknas. Ja, du är där mot hjärsta fäcknas. Sanje Muino. Ville prisa dig. Fantastiskt. Kunde bara vara också så här akkurat nu.
Vi får spela en sang Tjokken Sjolv nu, eller? Till en sang inte där. Ja. Kan du sluka sig också om han? Så ser jag lite syndrom. Ja. Det är mer en stor höjer att framföra för tycker har hatt någon. Du och det fattar inte. Det vet att det är då. Att det är hatt ner. Du vet att det är kvant det är då button. Du vet att det är kvant det är button. Han sänder att Taimon som tryck var av han gav han mått av vara bøtt Guds. Hvis vi er bøtt konge, så er vi kongali. Og det halde er helt fantastisk. Og det er en stor høyre jeg slipper framfor av verden. Det er en sang som vi får synge, han øyter I'll Walk. Og det er en sang som jeg skriver i ja, jeg vet ikke om jeg skriver han her, men jeg skriver han altså i en buss. Jeg vet arbeids. Jeg fann han i en blotje som her jeg skriver han nyer, men jeg vet arbeids. Og han var skriver i en tog her er selv helt at jeg heier ikke så grulig godt andre det. Jeg er sånn tur kaldur, sånn tur donaver. Men jeg minns ikke akkurat hva det var for det vers som jeg har lyst til, men alle får komme sin tanke til meg at jeg er badgods, jeg er sånnegods, ja, som på tamatan, badgods, og det som han vil lite mer til, det er så pinse størst. Jeg kan ikke bare løyve meg, bare donast og ikke gjøre. Så om ikke annet tog, så skal jeg røyse meg etter. Ikke jeg selv, det er han som måtte røyse meg. Vi har lesa, vi har bia, vi har ventet mot hjertet til han av nødjon. Vi gjør meg i til han av nødjon. Det er noe vi må gjøre også ofte. Og det er at hvis det er sjankren til man det som gonger jøkken hanterer til I'll walk. Jeg skal bli vi av genga. Da jeg kommer i Møbrekko, da kommer vi ofta, så blir vi av genga. Vi skulle ikke gjevast. Vi kommer alltid hava det, torfra tøyer, vi kommer alltid hava det. Stræver vi først, men vi skulle bli vi av genga. Vi skulle genga fram i sitt trunne, som vi hava. I'll walk through the fight, because he has fought for me. Han har strutt strøye for dere. Vilja vikta trampa i takt. Ikke bare så eiler, så ganga som takk som han. Tid som sitter her, fantastiskt. Vi tar det till relevant, till rävligt gott. Men vi må vara takt. Akkurat. Och inte för kört. Det är väl funnit visst till vår, vad ska det höra om? Jag brukar för kåre, en löta här. When I'm feeling low, I'll walk, reaching for your hand, and I'll walk when my faith is a pillow, and I'll walk to shake it up again. I'll walk when the walls around me grow taller and steal the sky. Yes, I'll walk when the walls around me
grow taller and steal the sky. So I'll walk in the light for anyone to see. I'll walk through the fight, 'cause you have fought for me, yeah. I'll walk in times of riches. I'll walk in times of need. And I'll walk no matter what the weather, oh, come rain, or come shine. 'Cause I'll walk in the light for anyone to see. Yes, I'll walk through the fight, 'cause you have fought for me, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh. Meine Damen und Herren, kunde ich ja da kanske man sin där. Yeah. Yeah, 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 yeah. Oh. Ja, du ska få en sova för Jakob. Ska jag släppa spela? When I'm feeling low, I'll walk, reaching for your hand. And I'll walk because I know it only lasts for a while. So I'll walk for anyone to see. I'll walk through the fight, 'cause you have fought for me, yeah, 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 yeah,
Ja, fantastiskt. Vi får spela tar chansen vi har spalt här till minus akkurat hentan som vi spalt nu. Vi går tvär flöver ut. Den förra kom 2012 och den 17 kom 2014. Alla chanser vi har spalt här till är flöven från 2012. Och det är här ner nästa ösne. Det är en vacker gammal sanger eller salmer som ständer i salmaböckerna. Men som gjør til et annet lät til. Og jeg har fortalt det ofta, men ja, jeg har gjort noen lø til gamla tekster. Og det har sånn til har vi helt vært godt. Ja, man så sånn noenlunde klar for det som man gjør eller har gjort. Så ennå for at jeg og Eiler spalt den her sangen som vi nu får spela. Og en møte og vi helt faktisk det gikk funnet. Og sangren jeg var funnet. Og det var leie til meg. Så kom jeg gammel med over til åkken natten. Så spurte jeg noen. Jeg kunne gjøre at han ikke leie her. Og sånn det. Jeg er faktisk løsning, så man vil se det. Så sier jeg, ja, det har jeg gjort. Ja, det gamla leie var så nekkbet. Men jeg vet ikke, vi spiller stadigvæk akkurat det. Og det var løsning til nå. Og alle spiller Gyro. Han øyder aldri gammel hun det sier meg sjøven gammel og kjent. Sia mer søvan gammel og kjent. Sia talet til nu akkurs nutt. Du åre krossen ålyde nu i kunnskap og akkurs så vutt. Jo søvan gammel som saltkini men tau litt kvannan morgon som tau. Hon kvajer som solen i heimen hon ljøsger ui. Salen og all ljósan der. Aldri gammel og tala alt etter alt, tala fer etter fer. Her deg synd, hava åbrått valt, i søvan Jesus øyn og meg gatalt. Hvor lytter hin vånleisa syndar han opp utan Jesus som løy fyrir han. Og hvor var det trost ut i søgnaste stund utan han som av deg han vann. Og tog venda vi fra tøymon vis og vi sorg og til torra som og i nei. Tja tøymon i søvan ei gånger ennå. Jesus hans kross og hans steg. Det er flott. Aldri gammel og tala alt etter alt, tala fer etter fer. Er deg synd, hava åbrått valt, i støvan Jesus øyn og meg gatalt. Aldri gammel og tala alt etter alt, tala fer etter fer. Er deg synd, hava åbrått valt, i støvan Jesus øyn og meg gatalt.
gott. Ja, vi får spela. Vi får köra synja samman efter det var helt sjukt. Så lunch ska fortsätta till det är sånger till jag tänkte när Lexia. Ja, så vi får spela sång som heter Till nu ska leva. Han är också not the fear of love.
vi får köta synja samman efter, men vi hoppar lycka till den 17 flöna. Och för att spela en sång som heter Tui och Ämen Löjtje. Og en tøy for til at seta niur urster Og ein at ritjatlar samlar burstor Og en tøy en fer til drap Og en til tess at grøa Og en tøy at ryva hus Og en til hus at støa Og en tøy en fer til gråt Og en til latur Og en tøy til gremjo Og en at renna kator Det hektast God glädje ävena Och i mansens bröst Skål och män och manna färskbrott färda Oj, det visst Guds färsk ska mitt värda Til at savna det i håp Og en tøyen fer til gæran vin at fevna Og en som ikke til tøylugt evna Og en tøy fer til at løyta Og en at missa Og en tøy at gøyma sutt Og en at lissa Og en tøy fer til at skrea Og en at seima falt Og en tøy til tøgn Og en til røv og hald Og en tøy en fyr til elsko Og en fyr til at æta Og en tøy til krutt Og en til fria bæta Og atlun som sa hektast størst God glädje ävena Og i mansens bröst Skål och män och manna världsbrott färda Och ett boj det visst Guds värsk ska vid värda Värsk ska det vid värda
får försöka för Samfelagsstevnan, men vi tar ögonen rätt. Och han som sjunger akkurat nu, tog och anlöjde, hans åren tingen ur en kapitel i Bibeln, Prædikaren kapitel 3. Och han kunde för att läsa. Tåsar om hur livet, ja, allt livet, hur skiftande det är. Och så säger han att även har god lagt i våra hjärsta människans. Och ett vers i Salma 34 säger, och gläd till i Herren, så ger han till det och hjärtat och tror ett. Gläd till i Herren, så ger han där det och hjärtat och tror ett. Jag tror det är gott. Vers är minnast. Nu får jag spela en som heter Orna Tutl. Och i Nya Testamentet, og i generelt i Bibelen, øyla nek år, og nek nok så stuttlig og ja, ørves i år. Orna Tutl et nok så stuttligt år, men det et nok så kjeiligt ting a gjerra, som man sier således. At tutla ånder, at slätra og sleia, det er det som sangren er om. Det Orna Tutl, det Orna Tutl. Jo i släkt, vi slätur, trivist bäst, vi malm och motl, glädjest, ta falslöjse grätur, bäktal mot middel och navn. Knuivar i ryggen renne, rätt vise, tätje i favn, i höjma mitt känne. Sorla liv och brauta görstu, att sindra kvar jag sa, att luga hes, att tro ansvarstu, det mot enda mål. I såra kan stjörnor och styre, och slöjda kvar tjuna band. En jodi att skjuta och sära och lägga i öjeland. Det har ni Orna Tutl, trivs bäst med man och mot. Oj spyrje aldur och kin, som tog gånger vilje sövun. Tja mer, du är en vin. Hey,
Nu får jag synja vi felat. Vi får synja två otroliga goar sanger, låsanger. Vi gåum djupon och vökron åren och allt vi får rösa och bara och ta för att komma här nu. Min vän byggt av oss till det. Så vi kan rösa och synja.
fantastiske sanger og sånn her. Og at han her stod, jeg vet sunko, av Kletting Krist, min vän byggt, men här stod mot håp byggt. Och hatt en äldre utgåva av hesens sannsjon. Ta sötte föringar mer håp än vän, men det är bra. Nu får jag synja den sista Samfelags eller Los Angeles. Och så råknar vi att jag ska bara få in i versen för att något komma upp att det gitt jeg. Vi får synja sikning og høyre. Dørden og høyre. Han som en evig god. Og sjående så takkar vi ordene for at vi står på spil her i kveld. Og det er ikke det kunne. Alt det beste. Herrens sikning og en gåa natt vi er. Sikning og høyur, dården av høyur, han som i navi god. Urøtlo natton, ævatlo statton, at dei navi god. Kvar en tunga og en apelska, jatta og til vi at dei og badja knappi det deg, som herra du i næste høyla er god. Og navi nærmere at du skal, i navi god. Som i navi god. Urøtlo natton, ævatlo statton, at dei navi god. For en tunga og en apelska, jatta og til vi at dei og bodja knappi det deg, som herra du i næste høyla er god. Okej, så är det män och dronjer. Nu synes jag vi är vi klara här? Okej. Stämmer. Du höjla för herre och konkurrent. Alda vangre. Och anke kan mätast vid det du gör. Du høyla vår herre og konkurrent. Og anke kan mätast vid det du gjør. For en tunga og en apelska, jatta og til vi at det og badja knappi det deg, som herra du i næste høyla er god. Og navi nærmere at du skal, i navi er god. Er det klar at du dronjer, men du høyla. Sindre her, kom nu. Og anke Han er fast rätt. Du høyla vår herre og konkurrent. Sørste per. Og anke kan mätast vid det du gjør. For en tunga og en apelska, jatta og til vi at det og bodja knappi det deg, som herra du i næste høyla er god.
Fantastiskt. Jag har alltid ösning att Annika och Klara må få ett ordens klapp för. Tusen tack för att det tumta synja vi också. Tack för det tid ikväll. Yes. Sicken Han var att gott. kvölda. Ja, Han var ja. fantastiskt. Jag ska säga att jag sa Levi att tajna så att fangirla är rätt. Det ska ja. Bara det måste minnas, Levi aftast där. Han har en autograf, du först. Det är väldigt viktigt. Tid, stora hand till tå. Så jag helt stöd gör någon så han kom. Ja, tid, så i möte kom jag ända. Vi vill tacka för ikväll. Ja. Tack för att du kom och så kör du. Ja, bönarope, tar vi åpe en luftla løta træt, så om du tar några hjärsta här vi kanske det där spurningar om alltså hur vi gör det här ettla du får en trångt att du strys och så är det faktiskt här att ta emot där och vill jag gärna be så här vet där. Ofta så är det ringt alltså det åra själva vad det är som man strys vi så det gott att få några annan att här du förklarat det så kan ta du en bön här vi så man helst snäcka strös, ja. Så ända bara lötna vi jag ber så. Kan jag själv tacka dig för att vi tar möjligheten att höra om till här på och att vi kunde låsa en samtidigt här och jag ska be för att man är här på att Toma ta sig till ikväll och att han personen här inne som ströjs att Toma hjälpa Taimon här i akkurat som det är bara nu att Toma ta sig till hjärsta och Toma är såna bra vilja höra om det. Om det inte har tid en stöv om vad det är i kväll att om det har tid till som frälsare som önskar nu förtjänt att han må tacka till stöven i kväll. Amen. Det är långt upp. Stage. Här uppe ljus. Woo! Levi han känner sin förtulliga kvar upp. Han kallar på en vägen. Men här är uppe i hus ta Sikron och Thomas av Reine till huset till högre och David och Sara Krekt. Och det jag vet inte om jag tror kommer i mitten av men det är så hit på huset. Ja? Och adressen, det vi har adressen, är den här? Yes. Jag har sprillna. Durdalsgöta 1-15. Så vi får över här. Jag vet inte om här är som arrangerar kaka och assor. Och kvar sopan ner och kvar kakan ner och assor. Så det movar för berg. Ja? Och ja, vi tar jo. I want you. Hur är det som är nu? Vi kommer snart där. Vi Ja, är okej. Mina är för säga. Fast där vi kom. Mod Liot. Nej, men lusingar. Möte är vi göra. Stämna slio. Babbe. Ja, alltså. Jag har lust där. Nej, till. Inte. Ja, okej. Levi hur du skrina? Nej, ja. Nej, skrejen är ingångsna. Och möter att imorgon ungdomsmöte. Så det kommer bara till samma touchpunkt till klockan. Nej, jag vet. Hagnutje. Nej, Hagnutje. Jag syns kallt spännande. Så vi ser bara första utgång. Super kallt. Kom.